Och när barnen kommer hem från förskolan så parkerar ju föräldrarna dem framför tvn. Och på tal om bullybumpa sex ska vi se vad rött kan om motion. Vad menas med uttrycket lyfta skrot? Att få morsan i säng. Styrketräning med Viktor. Vad innebär det att vara träningsnarkoman? Att man inte har riktigt heroin i sprutan. Prova lite. Att vara beroende av att träna. Om man är en liten flicka springer man inte tjejmilen utan... hem. Lilla tjejmilen. 1,5 kilometer lång är den. Vad gör du förmodligen om du har pannlampa och springer omkring i skogen nattetid? Att leta 25 000 jobb. Nattorientering. Personlig tränare heter du, men vad brukar man säga? Jävla as. Du får ett halvt rätt för den också. PT. Killar som löptränar kan drabbas av springpenis. Vad innebär det? Att den kommer före dig. Att den drar ihop sig till minimal storlek. Ett rätt får ni. Tack så mycket.